pappa hade aldrig tillåtit mig att bli musiker om han hade levt. Mycket energi på dig där, Göran. Ja. Tycker du att du har det fortfarande på samma sätt? Den vägen. Det är inget som slår det. Att stå på en scen och ha en publik i din hand liksom, och kommunicera. Det är ju liksom, det är ju därför artister nästan aldrig lägger av. Ett snabbkollage på Gyllene Tider. Från starten 1978 med monsterhitten Flickorna på TV2 till comebacken på Stora torget i Halmstad med påföljande storskaliga turnén Återtåget. För att inte tala om 2004, 25-årsjubileet när det kulminerar med publikrekord på Ullevi. Och nu är det dags igen. Gyllene Tider. Hej! Hej! Skälet till att vi firar nationaldagen så här idag, det är ju att vi ska se Lasse Hallströms kultrulle med er, Parkliv, från 81. Det året, 81, var ju det första året när det verkligen var larger than life. Det var väldigt stort liksom. Vi hade gjort en jättestor inomhusturné på våren 81. Så kom vår platta Moderna Tider som var väldigt, väldigt stor. Och sen hela sommartiden var det bara en Eriksgata. Vad är den avgörande faktorn för att Gyllene Tider fortsätter att dra sådana massor? Att det har blivit så stort? Ja, men det är väl att alla de här låtarna lever ju i folks liv fortfarande. Och det kommer nya generationer hela tiden som lyssnar på det. Och den tidens musikbransch gav en möjlighet att bygga en sån här låtkatalog. Som det är mycket svårare att göra det idag. Så att vi har haft flytt med det och sen har vi lyckats varje återförening vi har gjort både 96 och 2004 har vi fått nya hits. Vi var ju enormt tagna på sängen av att det gick så bra. Och vi fattade inte att vi blev popstjärnor, popidoler och satt på väggen. När fattar du det? Om vi tittar på våra två första LP-skivor så är vi ju inte ens med på bild på omslagen för vi tyckte vi så förjävliga ut. Om ni hade fått möta dem ni var då i filmen som vi snart ska se, de här unga nykläckta popstjärnorna med den erfarenhet ni har idag, vilka råd skulle ni ge då? Vad skulle ni säga? Vad sa du? Hångla mer. Hångla mer? Ja, okej. Från Micke Syd. Ja. Vad säger du? MP? Nej, gå till en stylist eller... Okej, gå till en stylist. Tagga ner skulle jag nog säga. Tagga ner. Ja, lugna ner det lite för fan. Det är mycket mer avslappnat nu allting. Det var ju så viktigt allting då på den tiden. Man visste ju ingenting. Varje kväll, varje inspelning, varje spelning, varje låt var ju så viktigt. Idag är det lite mer självsäkert och det är lite mer avslappnat. Kan ni det finns ju njuta mer trygghet på något annat sätt idag än vad det fanns då. Det var ju liksom liv eller död varje dag, där kändes det som. Allting har ju påverkat det, som Anders säger, med personligheten. Men jag menar självklart, där du växer upp påverkar ju också det. Det hade inte blivit Gyllene Tider om vi hade växt upp i Rågsved. Det tror jag. Men när började ni fatta att ni var popstjärnor då? När började ni förstå att... När det ligger en hoper med tjejer i diket utanför ens föräldrar hem och skriker. Okej, det är alldeles strax dags att börja. Och alla ni som har en dator och vill titta tillsammans med Gyllene Tider på Parkliv, gå in på svt.se så kan ni se när Gyllene Tider själva tittar, reflekterar och minns. Men alla ni som inte har en dator, det är helt okej. Se filmen så ses vi direkt efter för lite eftersnack och reflektioner. Vad är den största skillnaden musikaliskt på Gyllene Tider från starten och idag? Idag så låter vi så bra som vi trodde att vi lät då. Som vi ville låta då. Ja. Vi var lite outsiders i Halmstads musikliv i med den musikstilen vi spelade. Och det gjorde oss som att vi nog fick ett jävla fokus. Att vi skulle visa att vi är skitbra.
Notera mina byxor i trappan kan vi börja med. Ja, känner ni igen er? Var är vi? Gör du det? Gör det är Folkets park. Vi ville ju vara ett powerpopband. Vi hade ju våra tydliga hjältar som vi enades om och som alla hade gemensamt. Tom Petty och New Wave-musiken och Bowie och allt det här. Och det var ju, som Anders säger, att de flesta band, nästan alla band i Halmstad på den tiden spelade ju inte alls sån här musik. De var ju helt annan sorts musik. Så de tyckte att vi var lite för kommersiella kanske. Året var alltså 1981 och det här är en svensk sommar som Lasse Hallström dokumenterar. Yeah. Den häftigaste minuten på en konsert är alltid 30 sekunder innan det börjar och 30 sekunder efter. När det stod Gyllene Tider Parkliv på biografen när vi var och tittade där. Det var liksom så här, wow. Det var märklig, riktigt, jättemärklig känsla. Yeah. Den kanske ska spela i sommar. Vad är det för låt vi hör nu då? Tuff som ett lokomotiv. Har du strata? Något som slår mig, det är ett vansinnigt tempo. Ja, det går fort så in i helvete. Spelar du fortfarande så bakvänt, Micke? Ja. Micke, MP2 att han har en mick framför sig. Han är bara in i musik. Och nostalgiska är ni? Ingen öl. Den här låten var en sån här låt som 10 droppar regn var på den senaste plattan. Att när den här låten skrevs så kände man att plattan var hemma för det var så jävla snärtig refräng på den här låten. Ja. Men lite för klämkäckt ord, men den är en jävligt stor refräng faktiskt. Disco-kungen på bas. Jag kan inte se göra det utan att tänka på Flume, right? Jag sa det att han ska ha en studsmatta i sommar. Den parodin har förstört mitt liv. Ja, det är faktiskt. Det heter evig ungdom. Det är som Divo som la Den- om man ser den- Spinal Tap. Den och så, han som spelar Johnny Ove. Ja, Snyggt stickat. tufft med bra. Ja. Vill du status quo? Ja. Första chansen tog han. Och så ett riktigt mickpill här. Nej. Här kommer det. Jag är helt bakvänd. Det är faktiskt. Har du mössa på dig hela tiden? Ja. Hela gigen? Ja, fan, hela huvuddelen av mitt huvud ser ut som ett straff. Den här kanske ska spela, den är kul. Får vi prova Det var den? kul att slänga in den nog. Kan vi inte köra den rätt igen? Sätter vi den på första så spelar vi den. Det blir kriteriet. Jag tycker vi gör som Anders sa. Att vi öppnar första Halmstad-giget med att köra Heartland Café rakt igenom. Alla gick. Jävla mat! Det är sant att ni, Anders och du, drog lott om vem som skulle spela trummor och vem som... Jag började spela bas och så fick jag ont i fingrarna. Då fick han spela bas. Olsson. Ja men herregud. Ja, herregud. Den där... Vi går lite nostalgia där. När jag pratar så låter det som... Så började spela då med han det och han. När jag såg det så blev jag helt... En Reckless Eric-skylt i bakgrunden, så är det. Det är så sjukt, jag tittar på den så jag är så grymt lik Eddie. Alltså, Ja, det är din ja, son. min yngsta, han som ligger gammal som mig. Jag ser Din hund, tror jag. Fast Eddie, man död. Trummor egentligen från början. Sen ville han börja spela gitarr. Och så en liten svart topp där. Ja. Jag hade det här vet där bak också. Kolla.
Den där killen, han ska bli Sveriges snyggaste kille nästa år. Om man inte visste då. Det visste du inte då. Hur förändrade det ditt liv? Jag fick gratis Hjälpen där. Ja. Det var precis innan han hittade Kir. Ja, exakt. Men vad var det för musik som gällde då? Jo, det har djupa rötter. Det var Mud och Sweet och Gary Glitter och Elvin Stardust och Slade och sånt. Ja. Fy fan vilken god dialekt. Nej, det kom sen. Happlingsmål. Och sånt, det kom sen. Ja, det kom sen. Det var lite annan musik. Men vi försökte spela liksom som Sweet och sånt. Vi mimade på klassfest, kom ihåg? Varom Herregud. Känner du igen dig själv? Anders? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag har en alien i min kropp. Fantastiskt. Är ni nostalgiska? Blir ni det? Eller vad är det för? Inte alls. Inte på det sättet. På vilket sätt då? Jag blev lite rörd för jag tycker det är så gulligt. Ja. Det blir som en yngre bror eller en son. Ja, men det blir så här, det är jag fast med röstläge. Alltså, vi sitter och bara... Alltså man tänker på hur vi sitter och pratar med dig nu. Men det är samma individer, men det är liksom x antal år. Det är en helt annan kroppshållning, hur vi pratar, hur vi är. Hur gamla är vi där? 20. Alltså vi är så försiktiga och så är så måste jag vara 22. bambis allihopa. Små bambisar på halen. Ja. Men att bli vuxna i det här offentlighetens ljus, har ni funderat på det? För det blev ni ju faktiskt. Ja. Det här att hitta sig själv och sådana saker. Just det där när man samtidigt är så bevakad. Ja, men i de åren vi var där när vi var som aktivt, då var vi ändå så unga, men det hände ju först senare i livet. Mer för honom då som har gått i det hela, alltså på den nivån hela tiden efter också. Det har man ju gjort ändå, men Vi kör hela varit mer undanskymt än vad Per var. Men visst har det varit så. Den här var bra låt också. Det här är en jättebra låt. Här är snyggt. Ja, det skulle vara en okö. Jag tar lite sånt där lyxigt vatten. Jag tror att det hade varit mycket mer nostalgi om inte om vi hade suttit här och inte hade spelat. Inte hade spelat. Nu blir det liksom man ser det ändå från en musikalisk synvinkel liksom. Och vad ser du då från en musikalisk synvinkel 32 år senare? Ja, men man reser ju tillbaka till hur det lät i vår replöd. Det är ett ganska begränsat band liksom, som vi försöker maximera hela tiden. Men det är ju sådär, det här är ju precis vårt sound. Ja, det är ju det fortfarande. Royal och framförallt MPs gitarr, men... Sången då? Ja, det är också. Min röst är väldigt speciell. På gott och ont. Hälfenstillet pratade. Det började väl med att jag började skriva texter när jag var 30-14 år. Vad var det för text? Hemska texter på engelska. Kan man inte få se Mats Olsson? Han har så cool mustasch. Han är där. Han kommer snart. Han är med ibland. Ja, jag vet inte. Sen så började man väl göra musik till det utan att kunna spela. Va? Så jag gjorde liksom musik i huvudet sådär, va. Satt och sjöng för sig själv i stolen. Elektriska stolen. Jag tänkte egentligen, jag började spela trummor och så tänkte jag liksom när vi startade då liksom det här Grapefruit-tiden så... Jag gillar det här, de små unga männen som sitter där liksom, livet framför. Och är dem. vuxna spelare. Ja, visst. Fan, kom igen. Jag har inte mustasch. Men sen jag har ju hållit på och spelat. Jag har haft piano hemma så jag har spelat lite sådär. Varför började du spela då? Nej, jag vet inte det faktiskt. Här du häcklar Hagströms Royal-skola. Nej, det var... Jag började spela orgel på sån här totalt meningslös Det Hagström-musik. var ingen bra reklam där. Det är det som han som är 50 säger nu liksom. När han som är 20 bara tycker fuck you. Lära sig lite toner. Trycka och principen. Stackars min musiklärare. Göran, han är lite så kaxig. Göran är rebellen, du var.
Många killar brukar ju säga att de startar band för att börja spela gitarr för att få tjejer. Hur var det för er? Vad var egentligen... Eller Anders, vill du ha killar då? Jag började spela bas för att få killar. Nej, men allvarligt. Vad var liksom... Nej, men tjejer fick man ändå. Jag spelade bas för att jag tyckte det var kul. Men jag har hört att tjejer konkurrerade lite just det där att du Per, att du var lite så här att tjejer kunde inkräkta på reptider och såna här saker, att det var liksom musiken var number one. Ja, absolut, det var det. Hur var han? Stämmer det? Minns ni det så? Ja, men vi var ju väldigt... Vi var väldigt målriktiga. Ja, målmedvetna. Det var... Alla var ju liksom med. Ja. Alltså under de här tiderna så var det ju det. Ja, det nya låtar hela tiden, repa. Hela tiden var det det gav ju... Så fick vi en spelning, vi har ju kvar den här gamla turnéplanen på väggen. Ja, visst. Och helt plötsligt var det Värnamo, en spelning någonstans. Det var något i Kungsbacka. Fantastiskt. Bara upp grejerna själv. Men och för varje sånt mål så repade man ju häcken av sig liksom. Det var liksom nya mål hela tiden. Men kan ni känna att ni fick försaka eller offra någonting för att ni var så målinriktade och att ni jobbade så hårt? Ja, det gjorde vi säkert, fast man tänkte inte så då, för det var man ville ju det här. Så vi försakade ju ingenting, men vi ägnade ju jävligt mycket tid åt det. Men om man ser tillbaka då, kan ni se att ni har försakat någonting, missat någonting som vanliga tonårskillar? Det vet vi ju inte. Det känns ju som att kompisar och sånt blir lite försakade och hamnade liksom i bakgrunden, och det har ju liksom gjort att man kanske inte har så många som man är bundis med riktigt sådär. Ja, det var ju också den tiden som allt sånt hände egentligen. Vi valde ju den vägen. Ja, alltså, vi valde ju... Men jag tycker det var precis tvärtom. När jag växte upp, jag hade inte så mycket kompisar, så jag sökte mig till musik. Och jag har alltid varit ganska mycket en ensamvarg, så att musiken blev liksom mitt... Din kompis? Ja, egentligen. Och sen när jag träffade Mats och vi började spela ihop. Det blev liksom Mats, vi blev bästisar, och sen på den vägen var det. Så musiken blev liksom centrum av vår vänskap, och det... Så jag har aldrig känt att jag har försakat något umgänge på... Det är väl mer på, man säger på äldre dagar, när man har gjort de här jättelånga världsturnéerna, när man är borta i princip 2 år. Och du är hemma emellanåt, för då tappar du ditt sociala nät liksom. Men på den tiden var det inte så. Det här var ju... Här är en härlig grej här. Det här är det klantigaste Gessle och jag har gjort på turné någonsin. Vad då? Talar om nummer till min mammas frisersalong i filmen. Kommer den här pipet. Petrus Gessle knäpper sin skjorta. Jag heter Per och jag sjunger. Mats Persson där borta. Står och permanenta på. Pilla ut gamla flugor. Trummisen. Jan Andersson. Jag är rätt trevlig. Vill du ha min telefonnummer till det? Säger han det där. Mamma var helt vansinnig och ringde som jävla dåra hem. Per, du gav numret till Mickes mammas frisersalong. Ja, exakt. Och fansen kunde läsa på läpparna. Ja. No shit att de kunde läsa på läpparna. Vad hände då? Hon ringde hela tiden. Klick. Sånt. Dagarna ända. Hon var helt skogstokig. Dagarna ända? Ja, det var dagarna ända. Det ringde säkert 50 gånger per dag. Jag har svårt att se dig idag hoppa fram så här framför kameran och säga ditt nummer. Ja, det gjorde jag inte då heller. Han sa ju mitt. Ja, han sa ju din mamma. Salong Siv. Typiskt Per. Ja, det är det faktiskt. Jag kan säga det numret igen om du vill. Har man stängt av? Man har stängt av den, ja. Fan vad bra vi är. Eller hur? Vet du vad som hade varit jävligt roligt? Köra de här simultant från alla år. Nej, men köra simultant för varje år. Tagningarna och hört hur det lät. Jämför. Den här låter exakt likadant nu. Apropå anhöriga och din mamma där, då tänker jag, hur var det för era anhöriga när hela ert genombrott kom och allt med det? Ja, det hörde du väl min mamma. Ja, din mamma blev token av Per, men alltså... Ja, men det var jobbigt. Ja, jag bodde ju hemma hos min mamma. Min pappa dog några år innan. Ja, det gjorde ju för sig. Men det var ju mycket så här... Tvätten kunde man inte hänga ut för den stals direkt och sånt. Ja. Och allting som var löst försvann ju. Alltså, masten till bilen och... De sparade på souvenirer, alltså Gyllene Tiders souvenirer gick hem till mammas... Ja, allting sånt, ja. Och post försvann och sånt. Var det samma sak för er?
Ja. Inte riktigt Nej, inte så. riktigt så. 12 par kalsonger snor de. 12 par. Ja, jag har gjort en sån. Smutstvätt eller? Nej, men de tog ju allting som hängde på. Men hur reagerade er? Alltså att man plötsligt har en son som blir en megastjärna och fansen kommer. Hur var det? Hur upplevde de? De hade ju inte bett om det här även om de tyckte det var kul. Men var det bara positivt eller var det... Ja, det var det ju som de visade för mig i alla fall. Men sen vet man ju inte hur de... Det var en ny värld för dem också såklart. Jag De menar fattade det. inte den här. Men jag tror att de var jättestolta över det såklart. Fast jag tror det fanns en väldig osäkerhet. Jag menar, alla föräldrar vill sina barn väldigt väl. Jag kommer ihåg, min pappa dog 78, det var innan vi slog igenom. Och jag vet att för inte så länge sedan så berättade min mamma då att pappa hade aldrig tillåtit mig att bli musiker om han hade levt. För att det var liksom inget riktigt jobb. Man måste ha du måste ha en riktig utbildning. Skaffa jobb. Och jag var ju en sån, som vi alla var, tror jag, att man i princip skippade sista 2 åren på gymnasiet för att man ville spela i ett popband liksom. Så man gjorde liksom inte prov, centralprov och sånt. Där växte det blev viktigare än allt. Visst, det var, man brydde sig inte om att man fick ettor, hette det på den tiden. Och det var bara nya låtar som gällde. Inga akademiska komplex där inte. Nej. Hon är bäst. Ja. Så var kul att se hur de ser ut idag, som är med i filmen. De fansen, Ja. De sitter nog och tittar Om de nu. kommer i sommar. Ja, hur är det med det? Har ni koll på Ja, det era finns mest en del som var med, händiga? som jag har som Facebook-kompisar som ska åka ut samma tjejer igen. Männen får inte hänga med. De Jag åker tänkte själva. på när ni var ute på Fan, vad återtåget, gött. då hade ni ändå passerat 30 och det var fortfarande 15-16-åriga tjejer som fick lyftas över kravallstaketet. Kommer det vara nu med. Ja, och nu med. Ja, 2004. Men hur är det? Det är lite gulligt. Ja, det är gulligt, men hur... Nej, det är ju fantastiskt såklart. Men var det lättare att förhålla sig till just den grejen med alla unga tjejer när ni själva var så där unga, eller blir det konstigt? Nej, det är alltid lika konstigt tycker jag. Ja, det tycker jag också. Hela den folk grejen. står och skriker. Idolskapet är ju jävligt spejsat. Men jag tycker man är mycket mer avslappnad relation till hela den biten. Man är, vi har levt med det, eller jag har i alla fall levt med det hela mitt liv. Så man lär sig, menar du, att hålla liksom någon slags... Ja, det blir till liksom jobbet på något sätt. Ja, Folk, ja. det är som när man går på stan och folk ska ha en autograf eller säga någonting som betyder någonting. Det är ju fantastiskt att få ha den relationen och kommunikationen med någon man inte känner. Men det är ju liksom den här fantastiska makten som finns i musiken och i låtarna. Så det, men det är inget konstigt egentligen, det är bara fantastiskt. Jag tycker ju alltid det är konstigt att det är vi tjejer som alltid har den Beatles-hysterin eller One Direction-hysterin eller Justin Bieber eller Gyllene Tider. Att det, kan ni känna att ni någonsin har stått och vrålat och varit helt galen, besatt av vi är ju andra idoler? Ja, men det är det jag menar. Ja, men Justin Bieber var det senaste jag stod och vrålade till. Det var jag som stod längst fram. Ja, men det var jag tycker man stod och vrålade till David Bowie. Jag kommer ihåg man 76 när Station to Station turnén kom till Skandinavien. Då var inte du och jag som var där. Det var helt fantastiskt. Man stod liksom inte och skrek så längst fram, men det var ju helt... Ja, man blir Det är samma känsla. Men det var ju likadant när jag minns vi var ju, jag tror allihop var uppe och kollade ABBA i Skandinavien. Då stod man ju liksom och bara, wow. När var det då? 1979? Det året de turnerade. Var det inte 79? 79 kanske, 78, 79. Då hade ni själva... Då fanns ju ni. Ja. Men ABBA var större. Ja, men de lite större. Då satt vi och fantiserade då liksom om hur vida världen. Då var det snackat åt till lite kanske lite. Jag var uppe hela nätterna och klistrade reklamlappar i Halmstad. Ja, visst. Köp vår nya EP. Kul att se att han ju var ute och gjorde de grejerna. Fy fan vad roligt. Grabbar, ni kan inte spela in nu för att fåren bräker. Så det är världen. Mycket energi på dig där, Göran. Ja. Tycker du att du har det fortfarande på samma sätt?
Jag måste ha gått åt dem åren. Ja, Du körde ju ranson de åren. Kvällens bästa kommentar. En stunds självrannsakan, så var det klart liksom. Vem är sig mest lik då? Om ni ska se själva, om ni ska liksom gradera er inom gruppen, vad säger ni? Vem som är mest lika vet jag inte. Jag tror att vi är nog ganska lika alla på något sätt. Ja, ni har ju följt med varandra hela tiden, så det kanske är svårt för er att Men se. alltså, Det är inte förändring, det är ingen som har förändrats speciellt mycket, eller så. Det tycker inte jag. Ja, det är svårt att säga tycker jag, för vi har ju liksom... vi är i det hela tiden. Det hade varit Tillsammans. skönt att få någon som hade varit med oss hela tiden, men inte bara vi liksom. Fan vad det sitter ihop bra. Men detta spelades in i slutet av turneringen, var inte det? Slutet av juli. Och så tänk på just det där du sa efter 30 gig, sa du innan. Med, vi har hållit på ett tag. Vi har fan gjort 30 gig på våren också liksom, eller 20. Det är härligt att se en gammal helig svensk folkpark. Ja. Saknar ni Det det? är Vägarsjön. Ja, det är en fantastisk grej. Folkparken. Ja, men tänk allvarligt talat, de här som syns i filmen, tänk att se dem idag. Det här är ju ett grymt kul. Ja, men de kanske kommer. Om ni ser det här, ni som tittar på det här, att ni är med på filmen, skicka ett litet foto på Facebook då. När fattade du att det här var en Jag jättegrej? har fortfarande inte fattat. Det var ingen som fattade det för... Det var en baksida på singeln. Ja. Nej, jag vet inte. Det var bara O-double-A. Jag vet inte vad det var för... Ha en snygg jacka, MP. Lång en också. Världens längsta solo. En vers och en refräng i solot. Liksom. Ja, det är allt tokfel liksom. En minut lång solo. Ja, det var helt Jag galet. lyssnade på musik väldigt tidigt. Jag har äldre syskon som lyssnar på... Det som slår en när man hör sig själv prata, det är att man säger exakt samma sak 35 år senare när man hör intervjuer. Det är exakt samma sak om uppväxttiden och skivsamlingen och syskon och bla bla. Beror det på den som frågar eller? Nej, det beror ju på att det är sanningen. Den eviga sanningen. Man skulle sagt att det är helt nytt. Det är bara fabricerat. Gjort en Bauer, bara hitta på något. Ja, bara hitta på. För det är kul. enkel musik. Har du läst lite också? Du måste ha sånt lässel i sommarfritid. Den här låten kommer ihåg, den skrevs på... I texten så är det ju en fest då. Ja, just den det. skrevs faktiskt på min födelsedag, 1980. Nej. Jag fyllde 21. Ja. Så det var så du firade din födelsedag? Ja, men jag skrev den låten. Fast jag tror det är det du också med skrev musiken, va? För mig, på denna. Ja, vi gjorde den hemma i Harplinge. Vi beställde själv så att du klinkar. Vad du tänker på text, alltså få ihop hela den. Men har jag rätt eller fel när jag tänker på ert samarbete MP och Per? Alltså, när genombrottet blev sådär kom, att du blev mer triggad av att jobba under tidspress och så, medan du tyckte att det var liksom jobbigt eller förändrade? Nej, det är absolut inte. Tvärtom, jag höll på med ett annat band som spelade lite folkmusik, lite konstiga grejer ibland så här. Så du kommer som befriare, för vi vill ju samma sak egentligen. Så man kände ju liksom att där växte alltså motivationen. Det blev ju helt plötsligt 200% egentligen faktiskt. Men ni blev triggade av att vi började ju, man fick ju lära sig spela 2 instrument var för att kunna liksom pingponga mellan bandspelare och kunna liksom få ihop ett band innan vi bildade ett band. Liksom, det hände hur mycket grejer som helst där början, tror jag. Absolut. Men det här, man har en hobby, en dröm, en passion och man liksom, det är någonting man inte lever på. Sen plötsligt så blir det ens vardag med, det kommer in pengar, det kommer in advokater, det kommer in strategiarbeten. Hur påverkas gruppen av det? När det blir liksom ens jobb?
Ja, det där vet man ju ingenting om för det händer. Nej. Helt plötsligt sitter du och har möte med ditt skivbolag eller med ett management eller turnéstrategi och vad du ska spela och allt sånt där. Och gager och sponsorer eller vad det kan vara för någonting. Ja, det är ju, det förändrar ju, allting förändras ju. Och det är ju en del tycker det är trevligt, andra tycker det är ganska segt. För det är inte det man egentligen är intresserad av. Nej, det är inte kärnan från början. Utan det är ju något som bara blir. Men vi var ju ganska... MP var ju den som skötte alla gagerna och sånt där i början. Lilla revisorn. Ja, lilla revisorn. 200 spänn per gig. Fick ni det? Han var stenhård. Vi skrev på en lapp att vi kvitterade med 200 spänn. Nej, men det var ju en sån här ren... Och sen var det någon som hade baren i bussen. Vem var det? Anders. Du hade baren i bussen. Så ni tjänar pengar på varandra då, eller hur? Hette? Nej, vad heter det? Naturligt, bärbar. Bärbar. Och tog den till hotellet också såklart. Nej, men så det fanns liksom hela tiden så folk tog på sig olika roller. Och jag pratade mest med media så slapp jag hjälpa till att plocka ihop grejerna. Per mixstativen är kvar. Ja, men då har jag en intervju till. Så alla hittade Sina grejer. Ja. Men då tänker jag på när ni började, om vi nu ändå snackar pengar, när det började komma in. Minns ni vad ni gjorde för era första stora gage när ni kände shit? Här kommer in pengar. Jag kommer ihåg ett gig när vi gjorde i Jamtli uppe i Östersund. Och vi spelade på Dörren. Alltså vi var inte de första som spelade på inträde. Vi hade ingen gage utan det var vi som var arrangörer. Och jag tror vi tjänade 100 000 spänn. Det kom så mycket folk. Så han, Janne Beime då, som tog hand om oss från början. Sa att vi hade tjänat, ja det var 100 eller typ där inom slänga. Och det var ju liksom, shit vad mycket stålar. Och var på ett gig. Då köpte Micke på sig bilar. Ja, och firade lite. Ja, men det de typ, eller när vi fick på bilar och Volkswagen. Vi köpte varsin bil. Men det måste ju också varit ganska stort när man är så himla ung. Ja, shit. Ja, speciellt när vi kom ifrån en respektive liv där vi inte hade några pengar. Vi var ju arbetslösa studenter egentligen allihopa. Som hade struntat i gymnasiet dessutom. Ja, hankade oss fram genom att sälja tidningar eller jobba på champinjonodling och Nej, men jag passade på att säga upp mig från mitt fasta jobb när vi har fått en spel. Ja, men... När du har fått en spel nu? Det var jävligt listigt. Men jag körde lastbil, jag så också. Du sa upp det också efter första typ, gigget? alltså när vi slog igenom. Ja. Eller? Ja. Jag trodde pappa skulle få en hjärtattack. Har du sagt upp dig? Jag var på samma jobb som Affe, va? Som pappan. Fantastiskt. Nej, men så det är klart att det var ju häftigt. Samtidigt så visste man ju instinktivt visste man att det här behöver inte betyda att det här kommer vara för all framtid. Utan det som funkar nu, det fungerar nu. Om ett halvår kan vi vara historia. För det var ju de flesta andra. Men vi hade också turen att få tag på en människa som hjälpte oss med våra pengar. Så att inte vi fick restskatt och massa sånt, utan han hjälpte oss att... Det var faktiskt Rolf Nygren som var vd på EMI, vårt skivbolag. Han, när det började gå bra för oss, så sa han att ni måste ha någon som hjälper er ordentligt med finanserna. Så han hade en god vän som hette Janne Beime i Örebro. Som började sköta våra grejer. Och det var ju räddade jag såklart. För att det blev ordning reda och det betalades skatter och det betalades dittan och dattan och kvitto. Vi fick strikta order om att alltid ta kvitto och så fort du tankar så ta kvitto. En hård skola, men hade man ingen kvitto så fick du inte ut några pengar. Det var ju bara så. Och så fick vi månadslön. Ja, det fick vi. Som vem som helst. Ordentliga pojkar. No. Och han var lite skön. Men det var ju så här skräckhistorier med andra band runt omkring oss som inte fattade att de fick pengar som de skulle betala skatt på. Som hamnade i väldigt knipa. Och det var ju... Jag kommer ihåg det med Janne, han sa det, en grej, han sa så här: okej grabbar, jag har en fråga. Vill ni göra av med pengarna fort eller sakta? Och så fick vi bestämma det, och från det bestämde han hur det skulle vara liksom. Och då sa vi sakta och så räckte det en massa år. Fort, du är roligare. Ja, det kände inte vi då. Fast vi hade ju så roligt ändå. Titta. Ja, titta bara det. Ser ju så glad ni. Ja. Nej, men det är grymt. Det var roligt. Men det är ju en sån bransch som du vet ju liksom inte.
hur det ska gå. Och det gick ju ett tag också, sen ska man inte glömma, det gick ju dåligt också så småningom. När det ligger liksom i popstjärnans natur att du har en säsong liksom. Så måste du ju ha en annan kvalitet för att kunna hålla dig kvar. Överleva. Och ja, nej. Och det finns ju inte någon egentligen från den här tiden som vi konkurrerade med då som gör det vi gör idag. Så det finns ju någonting speciellt i det vi gjorde. Vilka var de största konkurrenterna? Artister finns det ju, men inte band. Ledin och Uggla, de är ju kvar. Lundell. Men inga band på det sättet. Jag tänker så här, den här tiden. Ena ringhörnan, Gyllene Tider, i den andra Ebba Grön. Upplevde ni just det där, den där Det var ju mer skiljelinjen? Det var ju mer noise då, eftersom det var roligt att skriva om i media liksom. Vi riktade oss till samma målgrupp liksom. Ebba hade väl lite annan publik än vad vi hade ju. Ja, absolut. Det var inte riktigt samma sak. Är det redan slut? Ja. Kort och effektivt. Allt går fort. Ja, alla var blonda på den tiden, även i publiken. Där står Janne, va? Nej, Magnus Jansson. Och Janne står i hörnet där. Jag står med. Ja, nu kan vi stänga av. Kommer den... Vad hände med kortbyxorna då? Ja, jag satte på långbyxorna till jag skulle sjunga själv tydligen. Varför då? Jag har ingen jävla aning. Här är en grej här som idag skulle vara en fysiologisk omöjlighet. Jag kommer tala om när den kommer. Okej, vi tittar. För bådas skull. Jag hade en egen gitarr. Jag tror jag spelade 3 toner rätt på hela låten. Här sköna morrstämmor. Det var en monitortekniker som heter Fälle. Han jobbar hårt på gigget. Blir ni andra liksom, när någon Nej, spelar fel, har ni så här internt, blir ni liksom, hur funkar det? Nej. Men vi spelar fel väldigt sällan, måste jag säga. Vi har bara otur. Ja, vi har bara otur. Fan, det ser lite hysterisk ut. Ja. Tycker du? Har lätt maniskt uttryck i sångmycket. Kolla de ögonen. I am the mass murderer från Getingevägen. Lite Breaking Bad över dig, Micke. Det är all lagrad energi som ska ut på en låt. Jag kan säga, för 20 år sedan hade inte jag kunnat titta på det här. För att berätta. Jobbigt. Jag har inte... Men nu är det preskriberat. Nej, det är inte det. Det är med att jag liksom... Jag tror det har med att jag bara känner... Jag tänkte främst att då. Jag var sån då. Fan, vi skulle Ja, du köra så här accepterar också. det idag. Ja, men alltså jag tycker det är lite gud. Vad fan, jag är 20 bast och står där och sjunger och får bara löpa bananas liksom. Shit. Känner du dig stolt? Över att vi sitter här och har gjort det här? Ja, jättestolt. Mest av allt. Absolut. Det här är bra också. Men för fan, tagga ner. Är du lite övertänd, Micke? Det ser du. Lite. Hej, nu har jag suttit i ett helt gig här och spelat trummor. Nu jävlar. Nu får jag kliva fram. Nu får jag äntligen kliva fram. Det här menar jag. Ja. Det händer inte idag. Jag tänkte vi skulle köra en repris på det här i sommar. I sommar, ja. 2013. Ja. Tyvärr, Oj. dagens nästa gig får ställas in på grund av distbråck. Det här är helt förträngt. Distbråck på gitarren. Är det för att Lasse Hallström är där med sin kamera? Nej, som det gjorde han varenda gig. Det här var varje Ja, gig. varenda gig. Du spelar ju skitbra. Om jag har förstått saker rätt, när man tittar... Vänta, nu säger ni något Vissa spännande. texter bygger på rytm, andra texter bygger mer på innehåll, va? En typisk poptext, typ med väldigt problem. Det är okej. Det är okej. Det är okej. Det var då. Det var då. Det är en seriös ung man. Ja. Väldigt rytmiskt gjort. Andra texter typ Hur mår du? Du kan den här filmen. Ja, vissa lines kan jag. Vad fan kollar jag varenda dag? Men vad speciellt är att vi sitter här och tittar. Du verkar vara den, Micke, som jag tror jag kollar har på närmst relation till filmen. Jag Som tittar ser på den varje dag. Slash jag tittar på den mest. Ja. Det tror jag säkert att det är.
Men det är för att ungarna kollar på det. Såklart. Hemma. Riffet som ingen kan ta Det är ut. vilken fantastisk mistlur-signatur. Alltså, den går ju liksom inte att missa på något sätt. Jag blir 50 generationer framåt så kommer fortfarande höra den slingan, tror jag, på något sätt. Don't touch in fuck the Fafisa om du inte heter Fritzson. Hur många av de här låtarna vi har hört nu kommer vi få höra i sommar då? Nästan alla. Fler än du vill. Nej, men det är... Eller så här, vilken kommer vi inte få höra? Jag vet inte, de är ju rätt kul allihop. Jag tycker vi skulle göra... Vi kör en Springsteen, vi kör en platta varje kväll. Partner Café. Ja. Ja, men här skulle vi fan... Men här måste skulle vi vi köra kunna som- spela alla. Det är kul att spela sådana här gamla låtar, för de är ju liksom skrivet på ett speciellt sätt. Så man skriver inte riktigt på det sättet längre. Hur tänker du då? Nej, men man krånglar till det mer, för man kan mer nu. Det är lite listigare nu. Det är rätt skönt när det är sådär olistig musik. Säger man inte att i genialiteten ligger enkelheten? Jo, men det där, när du kan för mycket så blir ju en enkelhet någonting annat. Ja. Så att den där första låten på Dags att tänka på refrängenplattan är ju en låt som vi skrev 1978. Som vi gör ut om lite. Som hamnade i byrålådan? Ja, och den var inte tillräckligt bra, så jag skrev en ny refräng på någon ny text. Men låten i sig är från 1978. Nygammal alltså? Ja, kan man säga. Och den energin och den kompositionen skulle jag aldrig kunna skriva idag. Så det, För att det är för enkelt? Ja, man hade inte gjort det på det sättet. Liksom. Man hade gjort en smart tonartshöjning någonstans och så hade man fixat till det lite. Det där rakt på sak-grejen, det där det försvinner ju. Det som är lite kul, de här gamla låtarna, våra låtar överhuvudtaget, det är att vi måste ju spela dem som är spelade då. För att skulle MP spela ett annat solo, till exempel på den här eller på Flickorna, då är det liksom... Det går inte? Nej, det finns inte på kartan. De har en så stark identitet i hur de är gjorda liksom, så att både för hedra men för att det faktiskt ska funka så måste vi spela på samma sätt. Och det är lite häftigt att det är så. Har du kvar den gitarren, MP? Den blå? Visst hade du en sån bas också ett tag? Med aktiv elektronik. Sandelin hade en sån. Ja, Sandelin hade en sån. Kom igen, Mjölby, visa vad ni kan. Det är enorm fart på dig. Ja. Flickorna på TV2 var inte... Hade inte den ett gammalt ursprung i typ i farlig terräng eller något sånt? Alltså, ja. Alltså man tänker sig det. Ja, just, vi hade en annan låt. Utveckling av det där. Ja, kan det vara. När man snackar imagefrågan då, som jag förstår så hade ni ganska mycket frihet under ansvar, eller man ska säga att du bestämde lite svart och rött skulle det vara. Ja, det var mest till 82-turnén där att det skulle vara det hände grejer mellan denna 82. Ja, det blev lite mer popstjärnor då. Ja. Efter det här blev alltså vi stylade upp oss lite bättre där. Då fattade ni att det var också viktigt. När Duran hade hänt och sånt. Ja, men det var när liksom, ja men den typen av band kom. New Romantics och grejer. Ja, då blev det viktigt. Men jag tänker ändå när man ser så här bakom scenen nu här, att ni står och sminkar er och det är ändå viktigt och de här håren. Fast vi hade ju ingen sminkös med oss. Ni hade ingen sminkös, det har ni råd med idag. Ja, det gjorde man där själv med sin... Ja, smink idag hade jag inte då. Vad sa du? Jag sminkar mig aldrig, vad var de som sminkade? Ja, du var minst fåfäng, är det det du menar? Jag satt längst bak så det fanns inga skärmar på den tiden. Nej, jag hade aldrig smink. Är det så? Här är en liten fin övergång. Men det där är ju ändå hyfsad kösång. Men vi har rätt coola kläder. Oj, här är otur där. Ja, det hade du inte. Så det här är också med i den. Flumride. Är det? Säger MT. Eller LP heter han. Och tar gitarren. Så här ska det vara. Eller något. Skön klang. Vad är det för t-shirt? Rockslaget. Vad heter han? Cave?
Nej, lite lägre tonart på den hade inte... Det är ju skön klang. Ja, snyggt gjort. Grabbar, jag har en idé. Om ni sjunger den i låten så går vi över i live-versionen sen, va? Det var lite kul. Den här var tuff för den här låten finns ju inte på något album. Utan vi släppte den som separat singel. Det var lite kul. Så alla Beatles. Ja. Ja, just det. Det var lite roligt. Det var när vi två blev också då, va? Fristående singel. Ja, fast den kom ju sen. Ja. Fast hade det inte blivit en hit hade vi nog inte tagit med den. Men har ni alltid varit liksom överens musikaliskt? Jag tänker på referenser och så här, du nämnde Tom Petty och så vidare. Men har ni liksom haft mycket tjafs och bråk när ni var yngre så där, om vad ni gillar? Även om vi inte hade samma musikaliska referenser så förenades vi i det här. Ja. Det hade liksom inget Ja, det här soundet är en sån fusion av alla jag tror våra. faktiskt det också. Man märkte ju väldigt rena gitarrer i grundkomp. Men liksom, det var det så vi gjorde på något sätt. Men Anders basspel är ju liksom, det är ju ingen sån här standard popbas emellanåt, utan det är hans stil liksom, det är det som gör och likadant Görans. Mixen av allting, ja. Ja, det blir en så våra personligheter kommer ut i det på något sätt. Om jag säger en Jag är röst... väl mest primitiv av alla, tror jag. Du är mest Ja, primitiv? jag var i alla fall då, ja. Men jag tror det är, alltså alla de grejerna behövs liksom, så att få den här mixen. Alltså, När du säger primitiv, ja, men utveckla det. Jag primitiv men det tog ju ganska lång tid för mig att förstå det här med tonarter till exempel. Utan det var ingenting, alltså de här tidiga låtarna som jag skrev eller var med och skrev, Billy till exempel, den blev ju i den tonarten för att jag spelade den i gitarriffet i D liksom. Men jag visste ju inte att det var det, utan det var det bara blev så. Alltså sjöng jag till det så hittade jag på en melodi som jag klarade av att sjunga liksom. Ja, okej. Så det var liksom, det fanns liksom ingen sån här musikalisk kunskap att som nu vet jag att jag behöver, jag har mitt register som fungerar. Du kan det och vet exakt. Men så det fattar inte jag. Det märker man på vissa låtar. Till och med så sent som Pulsplattan finns det ju en låt som heter Händerna. Som är alldeles fel tonat för mig att sjunga men det fattar inte jag. Då. Och då var det för sent för då var det redan inspelad liksom. Fattar. Om jag säger en röst i natten, vad tänker ni på då? TV-program. Nej, jag tänker på en kille i Harplinge. MP. Nu får du faktiskt berätta vad du gjorde. När du ville när du sände radio. Sända radio från pojkrummet till Anders och Micke, va? Ja, så svag var sändaren. Ja, den var inte stark alls. Men på den tiden fanns det ju bara 3 kanaler och då fanns det lite utrymme kvar längst upp på skalan på radioapparaterna och så läste jag till med ett sätt att skicka iväg lite radiovåg. Så jag ställde in så jag fick ungefär samma typ av ljud som P3 och så kunde jag ställa in det på bilradion. Ja. Och pappa spelade, körde omkring med den, tyckte det var skitufft så det var min musik i Harplinge. Kan man vevenera utan. Den här musiken har han inte. Eller den mixen. Att det var liksom en mix av låtar. Så egna blandband. Så spred det sig väl, jag tror att Micke och Anders snackade med sina fotbollskompisar så det var fler som började lyssna. Ja, men sen så körde ju MP hemma hos, körde han ju. Men sen här pratade du ju själv. Är det sant? Du pratar ju själv också. Ja, jag visst. Ja, du snackar mellan låtarna. Ja, ibland. Liksom. Jag tyckte de skulle betala licenspengar, men det var ingen som gjorde det. Vad hette din tv? Eller var det show? Nej, det är show. Ja. Jag vet inte. Nej, den heter nog ingenting. Den heter nog bara Hemma hos, typ. Hemma hos MP. Ja. Och Göran, du sydde dina egna scenkläder? Ja. Nej. Ser du själv? Eller ja. Var det Lena som sydde? Nej. Vilken Lena. Är det bara en skröna eller stämmer det? Nej, det stämmer väl till viss del. Skjortan som jag har på mig där, den har jag ju inte sytt. Men jag har ju sytt på grejer på den. Okej, det var så du jobbade. Byxorna däremot är faktiskt... Var de som var så tajta? Ja, sneknäppta. Just det, du hade. Har du sytt dem? Ja. Wow. Och du förbjöd träskor?
Ja, men herre, du hörde ju själv. På scen, ja. Ja, men att det ens behövdes ett förbud. Måste jag betycka att någon tyckte att det var... Jag hade träskor lite för mycket på den tiden. Vem? Du? Jag skulle komma in på Atlantic första gången. Det gick sådär. Atlantic i Stockholm, diskoteket. Ja, vi skulle in där första gången. Så jag fick låna han som stod i garderoben. Vi fick låna hans pjuck så länge. Sen så var det slut med det. Fick låna på det var lite väl mycket lantisk. Men träskorna var bra kvalitet. Fan vad fint. En sån equalizer har vi i studion i Skåne. Den med dragregler. Elektrohammer. Föredömligt lång konsert, eller hur? Mm. Det här är sista låten. Tror jag. Går det att beskriva känslan när man stod Gig. så här ung och alla sjöng med i låten och liksom succén var ett faktum? Ja, det är ju alltid fantastiskt att spela. Alltså, det är ju inget som slår det. Att stå på en scen och ha en publik i din hand liksom, och kommunicera. Det är ju liksom, det är ju därför artister nästan aldrig lägger av. För att du kan aldrig ersätta det med någonting annat. Det spelar ingen roll hur gammal du blir. Fan, kan vi inte spela den här versionen i sommar? Det var ju bra. Brukar du inte göra det? Nej, vi går alltid fram och kör en backkurs. Den är hela akustisk. Tamburin och gitarr, tror jag. Ja. Och så lite Ja, det lät jättebra. Ja. Man kanske ska ha en keyboard som får stå bredvid varandra så en får slippa hänga med fritt. Nej, det var ju snyggt. Tack ska du ha! Tack ska du ha, Mjölby! Mjölby, tack Mjölby! Vi skriver autograf efter gigen. Vi har t-shirts till försäljning. Men hörni, nu har vi tittat på en film från en sommar för 32 år sedan. Vilka är era, ska jag säga, starkaste känslor? Vad kommer det för reflektioner? Vad har ni? Ge fan i gitarren, Micke. Är det första? Ja. Skuggboxning? Ja, nej men alltså, ska jag ha Fritzson på ryggen för att träna med? Då får du träna det. Alltså det jag tänkte på, det är fantastiskt att vi sitter här och ser den här filmen. Ja, det är helt otroligt. Det har vi inte gjort sen vi såg den på premiär. Hur mycket Ja, det är umgås ni häftigt. så här, bara ni? Vi brukar se den här filmen. Varje fredag. Så det var då Nej, men, 81 och så nu. Vi umgås inte så mycket. Det gör vi inte. Det är kanske det som är hemligheten. Att det funkar. Att ni det är så fortfarande roligt. fungerar. Om vi tittar nu på filmen som vi har sett, kan ni lära er någonting? Ta med er någonting och liksom, av de här unga killarna? Tiden har ju gått och det är nästan alla låtarna vi har hört känns ju aktuella på något konstigt sätt fortfarande. Det tillhör ju, många flesta av de här låtarna vi har hört, det kommer vi ju säkert att spela i sommar. För det är vårt musikaliska arv på något sätt. Så det är ju helt fantastiskt att det är så. Det är ju, vad är det, 35 år? Helt otroligt. Inledningsvis så såg vi en extremt snabb collage av de första 25 åren. Och då ser man just det där hur det bara växer och växer. Och när man tror att man har slagit ett rekord, jag tänker på Återtåget, nej men då kommer 25-årsjubileet och blir större än vad någon hade vågat tro. Hur känns det nu när ni ska ut? Är det liksom viktigt då att ha sådana liksom mål att det ska bli lika stort eller större som sist? Eller hur tänker ni kring det? Nej, det är inte alls viktigt. Det är inte det? Nej. Tvärtom nästan tycker jag. Det finns en negativ grej med all framgång. Det är att det blir lätt att det blir din fiende till sist. För att du mäter hela tiden ditt existensberättigande i framgång. Och så är det, så ska det inte vara. Och när vi bestämde oss för att göra den här turnén i år så sa vi direkt att vi försöker göra den här turnén på lite lägre nivå än vad kanske media och vad folk väntar sig. Vi vill hålla det på givetvis på en hög nivå, men ändå att det är lite coolare ställen. Om ni skulle säga det hittills starkaste minnet ni har med Gyllene Tider var och en. Intåget till Ulvi-spelningen, den knäcker allt, tror jag. Den var så speciell så att jag tror inte man kan toppa det. Nej, men att folk fick syn på oss på ena läktaren. De reser sig upp och skriker. Vi fick ju en tårar i ögonen allihop, tror jag. Va? Tyst!
Var inte bekväm? Nej! Jag säger som indianer brukar säga, nu kan jag dö. Alltså kliva upp i den energin och den vibben. Och som, precis som Anders sa, när vi har varit och sett Stones, vi har sett Springsteen, man vet vilken feeling det är, så får du gå upp och göra det själv. Och få den. Ponera att vi sitter här i slutet av sommaren 2013 och ni får själva välja vilken typ av rubriker ni vill ha efter den här sommaren. Vad säger ni då? Efter premiären skulle man väl kanske vilja se succén är total. Ha en fortsatt skön nationaldag, säger jag. Och det säger jag även till er, och tack så hemskt mycket för att ni har tittat.